Tja, Paul Tilly här. Häng med bakom kulisserna på ICA-reklamen. Vad folk inte fattar är vilken otrolig makt jag har. Ja, det räcker att jag gör så här. Ja, då käkar ju hela Sverige mjukost en vecka. Tjena. Ja, rollen som Ulf är ju oerhört komplex faktiskt. Nej, är det sant? Ja, tack. Va? Gick kameran? Alltså, jag skulle ju aldrig gjort det här om inte jag hade haft full konstnärlig frihet. Upp med korven, Paul. Ja, det är bra. Det är ändå bara tillfället. Man vill ju inte fastna i ett fack. Reklam. Pff. En tv-serie. Om mat.